misslöst. Det var ju det som var min. Ja, det var ju duktigt att vinna i Europa. Men nu tycker jag vi har fått nog av Loreen. Jag håller på Ace Wilder. Hon borde ha vunnit redan förra året. Och jag hoppas att hon har ett lika bra låt och perfekt dansnummer i år som förra året. Det var ju fantastisk show. Och sen heter det före presskonferensen. Före valet. Inte innan. Jag tycker man ska lära sig svenska. Om man ska tala i TV4.